Ja, vem var du som kom hit för några år sedan? Det ska jag fundera lite på nu och tänka på vem du har blivit under de här åren. Nu är du faktiskt akademiker. Inte i den där dåliga bemärkelsen, sval, konservativ, osjälvständig, utan i den goda bemärkelsen, analytisk, självständigt tänkande, modig, nytänkande, nyskapande. Det är vad vårt samhälle behöver idag för att bygga en hållbar framtid, och det är din uppgift. Ja, kunskaperna som du har fått, de är testade, de är definierade. Men vad har skett med dig som person? Om du tänker tillbaka, hur är du idag jämfört med tidigare? Ja, det är kanske så att den verkliga studieplanen som vi har här på universitetet inte är det som står på pappret. Det är inte det som står i kursplanen. Det vi trodde var kärnan i utbildningen, det är kanske bara skalet eller arenan där den verkliga studieplanen genomlevs. Den kanske handlar mer om dig som person. Dina personliga egenskaper. Som människa och medarbetare. Det som rekryterare och arbetsgivare frågar efter. Det du behöver som egen företagare. Ja, den personliga utvecklingen. Tänk tillbaka. Vem var du när du först kom till universitetet? Du kanske stod i den här hallen. Du stod i ett hörn. Du tittade på alla andra. Och vad gör de här? Och vad gör jag här? Hur ska det här gå? Vem är du nu? En gammal hippie behöver både papper och glasögon. Vad har du fått med dig på köpet? Ja, jag tror att du har fått med dig en stor mängd av social kompetens.
Du har lärt dig att anpassa dig i en ny, okänd miljö. Kanske helt annorlunda från gymnasietiden. Du har byggt ett eget nätverk med studiekamrater. Kanske företag som du har gjort examensjobb på. Du har grupparbeten, lärt dig att jobba i grupper och att både ge och ta grupper. Kanske prövat på ledarskap i form av gruppledarskap. Du har lärt dig ansvarstagande. Du har kunnat balansera, eller jag hoppas du har kunnat balansera nöje mot plikt. Det har inte funnits några lärare som har övervakat dig och kollat dina läxor varje dag. Du har själv fått ansvar för din egen studie. Du har lärt dig att vara målinriktad, ungefär som idrottens människor är. Det krävs träning, det krävs hårt arbete för att komma fram så långt som det har kommit. Ja, du har lärt dig krishantering. Vem har inte upplevt en kris när man precis går upp om tenta? Herregud, hur ska det här gå? Hela natten har gått åt att plugga. Du har haft deadlines med praktikarbeten, projektarbeten, uppsatser och framförallt exjobbet. Du har upplevt tentor som oöverstigliga hinder, men du har klarat det. Du har vuxit. Du har lärt dig självständigt tänkande. Formulerat arbeten i projektarbeten, gjort examensarbeten. Du har gjort oppositioner, opponerat på dina kompisars arbeten. Du har haft dialoger med lärare och utvecklat egna tankar. Och du har lärt dig, tror jag också, initiativkraft. Studentföreningar tycker vi är väldigt viktiga, att ni som studenter tar tag i er egen arbetsmiljö. Växt är ett sådant exempel. Och bara den organisationen ni gjorde igår med examenssittningen är ett jättefint exempel på det. Så det har du med dig nu när du går ut i yrkeslivet. Och när man är ute i yrkeslivet så gäller det att inte sätta ljuset under skäppan så att säga, utan utnyttja sin fulla potential. Fortsätt med din attityd till att lära sig under tiden. Var frimodig. Ta initiativ. Kasta dig ut på djupt vatten. Du kommer att kunna simma i land i vilket fall som helst. Men se till också att du har någonting att falla tillbaka på. Det finns tider av motgång. Det finns tider av svårigheter. Arbetet får inte vara hela ditt liv. Den som har arbete till sitt liv tror jag är en ganska besvärlig medarbetare. Man måste ha någonting att falla tillbaka på. En kärna som är din egen. Det kan vara familjen, idrotten, vännerna, tron, musiken, politiken kanske. Det är din grund att stå på. Så utveckla den samtidigt som du utvecklar ditt arbetsliv. Håll kontakt med den här miljön. Håll kontakt med dina studiekompisar. Och kanske med oss lärare. Det finns inget roligare än när gamla studenter kommer tillbaka och berättar vad de gör idag. Ni kanske kommer hit som gästföreläsare, kanske träffa de innevarande studenterna. Du behöver vänner som inte är kollegor, som inte är chefer, som inte är underliggande. Du behöver ganska oberoende vänner som du kan ventilera dina frågor med. Ja, var och en väljer sin egen väg. Men alla har anledning att hälsa världen med Good Morning Starshine. Good Morning Starshine, vilken väldigt passande bra text. Och brista ut i en Early Morning Singing Song. Lyssna nu på texten som alla kan tolka på sitt eget sätt, så förstår. Glibbi-glabb, globbi, nibbi-nabbi-nobbi, la-la-la-lo-lo. Sabba-sibbi-sabba, nobbi-abba-nabba, le-le-lo-lo. Tobi-obi-valla, nobbi-abbi-nabba, early morning singing song. Early morning singing song. Lycka till! Jag blir så upphetsad så glömde jag att introducera nästa talare. Tal till studenterna. Emily Lindeborg. Emily är maskiningenjörsstudent, årskurs 2. Hejsan allihopa. Vad roligt det är att se så många glada ansikten här idag.
för visst ska ni vara glada på en dag som denna. Ett mål i livet är lycka och framgång. Och lycka, det syns på era ansikten idag. Och att ni sitter här, det är en framgång bara det. Vägen som har lett er hit har antagligen varit krokig och lång och kantats av saker att minnas och andra roliga händelser. För vem kommer inte minnas boendet på 22 kvadrat med makaroner och köttbullar, makaroner och ketchup, eller köttbullar med ketchup som man åt bara för att studielånet inte räckte. Och vem kommer inte minnas timmarna med läsaren i skolböckerna och Sivansköerna som aldrig tog slut. Men tänk allt roligt ni har haft. Alla nya vänner ni har träffat och den där bra utbildningen ni har fått. Minns ni hur skönt det var att sätta den där svåra tenta och hur stolta ni var över er själva? Vägen till skolan är väl använd och den har gett er nya förutsättningar inför det som väntar. Så minns tiden vid Växjö universitet med glädje. Nu står ni inför framtiden med många möjligheter vid era fötter. En del av er kommer studera vidare och andra kommer börja jobba. Det är nu det nya livet börjar. Livet då ni ska sätta era kunskaper på prov. Vissa ska bygga hus, andra ska dra in strömmen och en del programmera diskmaskinen. För där ute, världen utanför studentlivet, där behövs ni med era kunskaper. Nytänkande, nyutexaminerade studenter som upplevt campus alla små vardagsbekymmer. Som har testat hållfastheten på hoppborgen och vet allt om små biologiska experiment i skon. Vart vägarna än för er i framtiden så vill jag och vi från Växt önska er lycka till och fira nu denna dag med glädje. Grattis och lycka till! Jag är programansvarig för högskoleingenjörsutbildning i energi och miljö med inriktning bioenergiteknik. Och det är första kullen ingenjörer som går ut nu, så det är en relativt nystartad utbildning som passar jättebra in i Växjö kommuns koncept med Europas grönaste stad, när vi inriktar oss mot energi och miljö och just miljövänlig energi från biobränslen. Och alla examensarbetarna har en industrianknytning som de har jobbat mot industrin, så att det här är projekt som industrin i regionen också har nytta av. Så att det förstärker våra universitets- och industrikontakter och hjälper till och bidrar till att bli miljövänligare i regionen här. Ja, vi har ju gjort så här på institution teknik och design och att vi har valt att göra lite extra uppmärksamhet för studenterna under examensveckan då, som vi kallar det. Eller X09 heter det ju nu då i år. Och dels finns det möjlighet för studenterna att presentera sina examensarbeten muntligt då, för företag och för andra studenter och lärare då. Och sen har de möjlighet att ställa ut sina examensarbeten också. Sen i år då så har vi också en fest tillsammans, studenter, lärare, företagsrepresentanter, gamla studenter som kommer hit. Ja, vi tycker det är viktigt att uppmärksamma det. De har slitit här i 3 år, då ska de också få lite credit för det då. Vad betyder de här dagarna då för studenterna? Får ni bara positiv respons? Ja, det tror jag nog. För det är ju någonting de kommer att minnas och ta med sig när de lämnar universitetet. Och ja, så ett positivt minne så att säga, från de här dagarna då. Så det är bra för oss också.
Hur ser du på att de här examensdagarna, hur har det utvecklats med åren? Ja, alltså vi började ju egentligen i den här formen som vi har nu började vi förra året och då hade vi faktiskt lite fler utställningar. Lite mindre utställningar i år. Jag vet inte om de har haft extra mycket med examensarbeten att göra i år så att de har inte hunnit med det då. Men vi kommer fortsätta med det här och vi tycker det är viktigt. Och just de här utställningarna är ju ett annat sätt att presentera sitt examensarbete på. Så vi kommer fortsätta med det och ja, det kommer vi göra. Vad kan vi då vänta oss inför nästa år? Nästa år kommer det vara ännu mer utställningar, det kommer att bli ännu mer folk utifrån och ja, det kommer bli jättebra. Då har vi 2 killar som precis har tagit examen här. Hur känns det? Det känns väldigt bra faktiskt, måste jag säga. Det känns väldigt spännande det här, tycker jag. Det känns mycket bra. Det är ett stort steg som händer. På väg ut i den stora verkligheten i livet. Känner ni att ni har fått med er det nu under utbildningen? Känner ni att ni har en bra grund att stå på nu när ni ska ta er an nya utmaningar? Ja, det tycker jag. Det är mycket vi har stött på under utbildningens gång i många olika sammanhang. Så det är av olika aspekter och olika problem som kan uppstå. Så det tycker jag. Ja, vi har fått en väldigt bred utbildning så här. Så det känns som att det finns många möjliga jobb och det känns ju bra. Och sen så har vi även fått ett visst djup då. Vi har gått en energiutbildning och det är ett väldigt brett område och ett område som expanderar. Så det känns spännande helt enkelt. Vad är nu nästa steg? Nu är ni nyutexaminerade. Vad är nästa steg efter det här? Ja, det blir ju att få tag i ett jobb helt enkelt. Det är ju första steget att ta tag i den biten. Nu har man haft examensarbetet här väldigt intensivt och nu känns det spännande att ta steget ut på riktigt då helt enkelt. Hur ser drömjobbet ut? Det var en bra fråga. Jag har inte tänkt så långt. Men ska jag säga, ett jobb där jag får använda de kunskaper jag har tillägnat mig här och omsätta i praktiken så man ser att det finns verklighetsanknytning till det man har stött på under utbildningen. Ja, jag skulle gärna hamna på ett större företag och dra nytta av de erfarenheter som finns i företaget och utvecklas som person helt enkelt. Utvecklas vidare. Ni har precis tagit examen. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Underbart. Och vad händer nu då? Vad är nästa steg efter examen? Ja, det blir väl, jag ska fortsätta läsa lite grann. Bara lite små flumkurser eller lite sådär. Etnologi och lite foto och lite roligt. Och vad ska du göra? Jag ska sommarjobba först och söka jobb under tiden. Så hoppas jag väl att jag får ett jobb som har med utbildningen att göra. Vad är drömjobbet just nu då? Ja, det är väl informatör inom välgörenhetsorganisationer så att säga. Men det lär man väl inte få nu direkt så det får väl bli servera kaffe ett tag och sådär. Och vad är ditt drömjobb? Ja, jag vet inte riktigt. Ett informatörsjobb någonstans på ett företag där man kan utvecklas. The summer air was soft and warm, the feeling right. The Paris night did its best to please us. And strolling down the Elysee, we had a drink in each cafe. And you talked of politics, philosophy, and I smiled like Mona Lisa. We had our chance. It was a fine and true romance. I can still recall our last summer. I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. Our last summer, memories
It was the age of no regret, oh yes. Those crazy years, that was the time of the flower power. But underneath, we had a fear of flying, of getting old, a fear of slowly dying. We took the chance, like we were down.